Ja, men hej och hjärtligt välkomna ska ni vara till del 41 av min Sims 4-serie. Där jag försöker skaffa 100 bebisar på ett väldigt specifikt sätt. Reglerna står i beskrivningen. Jag ska sluta prata så här. Förlåt. Här har vi lilla Annika som just nu är yngsta flickan i familjen. Men som kommer få ett syskon snart som kan göra att det inte är Annika som vi ska följa. Och Annika, hon är förstås väldigt ledsen. För att det är bara sån hon är. Stackars Annika! Ja, och sen kanske hon är ledsen över att de i princip inte har något hem. Återigen. Faith, hon är en helt annan typ av ledsen. Hon fyller år, men hon har inte råd att anordna ett födelsedagskalas. Jag vet inte om vi har ens råd att skaffa någon form av bänk åtna. Så att vi kan göra en tårta. Men man kan ju försöka. Nej, för det kostar 150. Här har Magdalena tillverkat en stol. Vad får vi för den? 30. Kommer liksom inte upp i närheten ens. Så vi behåller det. Så att stackars Faith. Hon får väl gå och lägga sig eller någonting. What are we gonna do? Jag tror att eftersom det buggade så mycket igår så ska jag gå och spara om skolan så att vi kan följa någon till den. Ibland så måste man tydligen spara om typen av skola så att det inte blir fel. Ja, sådär. Men jag tror att idag så får vi fokusera på att verkligen försöka få ihop lite pengar. Den är dyrast så vi kanske tjänar mest pengar vi säljer den. Vi får väl typ tänka så. Julia får väl fara iväg och raida allas trädgårdar. Med den här bebisen som snart kommer. Och så skickar vi de andra till skolan tror jag. Eller, vad vill folk egentligen? Achieve 3 level logic skill. Vi skulle ju kunna ägna oss åt det här. Jag vet inte riktigt varför, men jag känner i alla fall att jag blir lyckligare om mina simmar får uppfylla sina önskningar. Hon har 5 dagar kvar. Och Annika har ju naturligtvis jättemånga dagar kvar. Ja, kvar till age up alltså. Känner inte att det är läge att följa Faith för att hon är jättetrött och hon kommer ändå sluta skolan. Ja, men vänta nu lite. Just det, det är Mayra som har den här photography skill. Och det som är praktiskt med det är att hon kan ju ta kort precis när som helst, var som helst, på vad som helst. Här är några palmer till exempel. Så hon kan ju tjäna pengar liksom kontinuerligt, så det kan man göra. Men hallå, är det klart snart eller? Hallå? Ska man bara sälja det där? Så. Inte för att det blir så jättemycket, men jag antar att det blir liksom bättre. Take photo. Och här har vi gjort en liten vägg. Just det. Medans ni inte var här och medans alla sov så satte jag upp lite saker här på väggen. Sålde lite foton och så här. Det här hittade jag i hushålls... Den där och den där hittade jag i hushålls... den där lådan som finns när man bygger. Förstår ni? Jag tänker mig att... alltså nu har vi ju verkligen inga pengar, men det vore ju kul ifall vi kunde sälja alla de här fotografierna senare. Annars får hon bara ha en liten utställning här helt enkelt. Det som är dåligt med det är ju för sig att jag lärde mig på internet. Jag läste om saker. Att om man är till exempel målare och har dyra tavlor på tomten så kommer man få dyra räkningar. Och de här har liksom 10 000 i räkningar så att ja... Det ser verkligen inte så ljust ut överhuvudtaget. Så före skolan springer man naturligtvis runt och försöker samla på sig stuff. Men skolan börjar ju alldeles strax, såklart. Nu ska vi se, vi sa att vi skulle följa Mayra. Om vi ville. Nu ska vi se. Mayra, join. Vi ser.
till att de hamnar rätt då. För sist jag gjorde det här, då hamnade jag tillbaka på hemtomten. Vilket ni såg i förra avsnittet. Det var ju lite märkligt, skulle jag kunna säga. Speciellt eftersom när jag stängde av spelet och sen kom tillbaka igen så hade hon inga uppdrag alls. Så det får man ju tydligen inte göra. Ja, men Mayra kom till rätt plats. Hurra! View a piece of art. Hur ska du lyckas med det då? Ja, får ta en bild först. Sätter den på väggen på toan. Kanske. I och för sig, du har ju den där statyn också. Men det här blir väl fint också. Så, får vi se om det gills. Annars får vi titta på statyn här. Hon bara, det är en tavla. Ha, en tavla, ja. Just det. Jag undrar vem den här Mayra har tänkt gifta sig med. Vem är det här då? Annette Munch. Ja, hej hej. Kwambu. Julia fyller nästa år också. Hej. Pius Holmgren. Aha, aha. Vi får ta och prata med de här killarna här borta. Det är viktigt. Skolan har numera utökats med ett gym och det var tydligen väldigt populärt. Tjena! Jag vill ha mera elefanten. Vill du ha mera elefanten? Så där var jag tvungen att sätta på Myra till barnet. Jazeb! Bimbus! Ja, här har vi Carol. Hon är fortfarande tonåring. Hur länge tänker hon vara det egentligen? Och försöker bli lite mer vältränad. Craft piece of furniture vill hon minsann göra också. Ja, då får vi gå hit. Göra en horse sculpture. Tjänar vi lite pengar på också. Vi gör det en gång. Just nu så bryr jag mig mer om att de ska ha pengar i familjen än att ha bra betyg. Man skulle tydligen titta på 5 pieces of art också, så att det har det att göra med view. Check your Sims inventory. Här är en häst. Jag bara omedelbart säljer den. Ja, vi behöver komma upp i 10 000. Jag menar, hur ska det gå till? Alltså, det är lite så här. How would we do that? Vem är det här? Wayland Challenge. Vart går du? Då borde ju han vara barn till en av de där fula simmarna, men han är ju inte ful. Jag är besviken. Nåja. Nåja. Träna lite här bredvid Carol. Det är trevligt. Hej Carol. Hur lever livet med dig nu när du har gift dig med Jesus och allting? Jo, men det är ganska bra. Alltså, vi har ju ett ganska stort hus nu, så det är rätt nice. Jaha, practice speech, min son. Ja, på gör det då. På andra sidan av tomten såklart, var annars. Oj då, hon är väldigt hungrig också, så hon vill gå och laga mat sen. Men det här för kläder? Jag kommer inte ihåg att hon hade de här kläderna. Nu har hon dem tydligen. Ja, ja. Okej. Okay. Här har vi det lilla trevliga uteköket. Men hon tänker inte laga mat. Hon bara tar lite chips eller vad tog hon? Ja. Tjena killen. Pius. Ja, han verkar ledsen, stackaren. Take a photo, can do. Tjena killen. Gillar hon någon här ens? Oh, Ario har växt upp sig. De är väl släkt. Jag gillar Pius. Hon får ta kort på Piusen. Men ja, det räcker nu. Så. Sluta prata så mycket. Där känner jag så här bra skolbild.
Går det inte att ta kort på honom? Nej, nej, nej. Men jag vill att du gör det, okej? Okay? Men ta ett kort med honom förresten. Det är mycket bättre. Så. Pius, var är du? Där. Undrar om de är släkt eller någonting förresten. Acquaintances, nope. Jag tänker så här, deras släkt börjar ju verkligen branscha ut nu. Jag håller inte ens ordning på alla längre. Så att det, rätt som det är så kan det börja vara svårt att hitta folk som inte är släkt med oss. Men det har tydligen inte hänt än i alla fall, så det är ju skönt. Den är tydligen outstanding. Jag tycker inte om höjden den satte sig på. Den ska vara där. Det är mycket viktigt. Utstående studier. Så. Jag säljer dem där hemma för jag vill att hon hänger upp den där bilden. Och de hemma. Då kan de gå och titta på de här. View. Hur många gånger kvar att titta på? 3 stycken. Ja, då får du skynda dig. Hör du. Och här borta kommer min son Conny. Hon ser glad ut. Vad har du gjort då, Conny, som gör att du är så här glad helt plötsligt? Jag blir nervös när Conny är glad. Eftersom hon hatar vår familj. Så frågan är ju... What's up? What is up? Det där hinner vi nog inte klart med. Oh no, Mayra has been doing poorly in school and she is now a high school D-student. Ja, så går det. När man bryr sig mer om pengar än om betygen. Ah, nu är vi hemma. Allt är fortfarande miserabelt. De har inga pengar. Hur ska vi få pengar? Vi får göra så här. Julia får åka någonstans där det finns en dator och så får hon skriva... Nej, vänta. Har inte hon redan skrivit en bok? Nej, det har hon inte, uppenbarligen. Men hon får skriva, hon höll på att skriva en bok. Hon ska skriva den klart. Det är så det är. Methinks. Var ska vi göra det då? Vi kan göra det hemma hos Jesus och Carol faktiskt. Det kan väl vara kul att hälsa på dem lite. Nej, men hej Jesus, hur är det med dig? Har du gjort drinkar på sista tiden? Vad stod det där? Faith is failing. Kan det hända något dåligt eller? Faith is failing. She needs to take action and turn those grades around if she wants to have a bright future. Well, she's not gonna have a bright future, is she? Eller? Benja. Så. Dag dag. Dag dag. Hej hej. Lamina Galpa Watini. Jo, du förstår Jesus. Jag hade tänkt att komma över och låna din dator. Ja, ja. Du menar Faiths dator som står kvar i hennes rum. Ja, det kan du göra. Och så berättar han också, gissa, vi har en ny granne. Vet vem det är? Det är Conny. Hon har faktiskt byggt ett hus här. Så han är inte helt bekväm med det, men liksom, vad ska man göra? Det är bara att välkomna henne till grannskapet och hoppas att hon inte gör någonting elakt. Haha. Nu ska vi se. Computer please. Du får flytta på dig. Oj, här har de inrett ett litet Halloween-rum. Ifall någon som bor där vi tycker om det. Nu ska vi se. Write, resume writing, celestial pillow fight. Nej men, jag hatar när det händer. Right, resume. Nej. Nap. Right. Resume. Så. Kom igen. Kör nu. Faith har vilat färdigt. Jag vill fortsätta med henne. Bring her here. Så. Hon får gå på toaletten. Sen så vet vi att hon vill ju kyssa 10 simmar. Och jag tycker att det bara är att sätta igång. Hon får gå på toa först. Sen när hon gått på toaletten så kan hon ju till exempel hälsa på den här snubben. Titta, det är brevbäraren som hennes mamma flörtade med igår, men det vet ju inte hon. Nej, gick han iväg. Hallå, min brevbärare. Jag vill att hon ska prata med honom. Det är mycket viktigt. Kanske hon kan ha en liten dejt.
få någonting i vårt household inventory. Kanske. Dag dag. Dag dag. Vad mycket folk det blev här. Helt plötsligt. Hon bara, är du också elak? Det är jag med. Kan vi vara elaka tillsammans? Oj. Nej, det vill han inte. Han ville vara elak mot henne. Det var väl inget bra. Det här går ju inte så bra. Men shit, alla är på typ jättedåligt humör. Jag undrar varför. Hur ska hon kunna kyssa brevbäraren om alla håller på och är bråkiga? Frayed nerves, hearing instrument played poorly is distressing to the most stoic of us. Ja, för Jesus, hallå, när ska du bli bra på det där? Kan han liksom sluta? Ja, just det, hon kan i alla fall göra en smooth apology. Oj, för det går inte så jättebra. Oj, han är arg. Och embarrassed. Åh, herregud. Ja, hur ska vi lyckas? Det här vart ju inte alls bra. Nej. Hon får väl gå och lägga sig först. Julia då, blir du färdig med den här boken snart? Nej. Det tar ju tid att skriva en bok. Det gör ju det. Hon får ta lite yoghurt. Det får väl duga. Brevbäraren kommer i alla fall in här. Hej, hej. Ja, du har den på dig. Okej, okay, det kan vi fixa. Sådär, Julia är färdig och vi måste åka hem. Vi gör så här. Travel. Det verkar inte gå så bra med honom. Honom har vi redan kysst. Vi tar med oss Corey. Det kanske går bra. Så åker vi hem. Ja, vi måste åka hem för att hon måste posta sin bok till förläggaren. Så, posta. Yes, det där blir bra. Celestial pillow fight. Sen får fråga vi den här killen om han vill... Ja, compliment appearance. Jag ville fråga honom på en dejt, men det gick visst inte. Oj, är du trött? Oops! Jag som just började fundera, bara, undrar om vi inte kan ha en födelsedagsfest i alla fall. Faith blev vuxen. Woohoo, young adult. Nu ska vi ha en liten slumpmässigt trait här. Ja, Faith blev en music lover, så hon är barnslig, elak och tycker om musik. Music lover, these sims gain powerful moodlets and boost their fun need when listening to music and become happy when playing instruments. Ja, så Faith kanske borde börja spela något instrument då, om vi hade haft råd med ett. Inte just nu. Kan ju klaga på att de har räkningar. Ask on date. Turab Quink, Kuzip, Plevar, Nabaquink. Har ni räkningar? Nu bara, Faith and Dean is becoming an adult. Ja, det vet jag väl. Nu är hon sådär trött igen och så kommer det bli så sent för det är 9 på kvällen. Men det är lite så vi kör här. Kan jag åka hit? Jag byggde om det, eller jag byggde inte om det. Jag tog bort typ övervåningen och gjorde någon form av takterrass där. Det ser ut på bilden där som att jag har missat att bygga staket runt hela, men det märker vi. Here we are. Åh, vad vill de göra? De vill naturligtvis sitta och prata, som vanligt. Finns det någon liten soffa? Här finns det. Där kan de sitta. Sit together. Han bara, ja, men jag måste ta en selfie först. Det är viktigt. Jag vände ju på hela tomten, men det kanske inte var så smart. Men jag tyckte att här är det ju liksom en infart. Så man kan köra in och parkera här borta. Då var det vettigt att ha en parkering där också, tyckte jag. Ja, det var så jag tänkte i alla fall. Men hur går det? Ni skulle ju sitta här tillsammans, sa jag. Någon är väldigt trött, så det här kommer kanske inte gå så där jättefantastiskt bra.
Men vad gör man? Så vi tittar rakt upp i hennes kjol nu. Usch. Oh, är du också barnslig? Vad roligt. Onchibi. Plas quexel en gau jifa. Sula. Sepene gafa. Vad abba. Undra om han vill snuggla. Gava. Hallå, kom igen. Livet är kort. Vi gör det bara. Ja, det vill han. Ja. Han är rätt söt. Säg att du är attraherad av honom. De ska vara flörtiga. Hon vill dra skämt också. Men en sak i taget. Look deeply into eyes. Hon får göra massor med sånt här och hoppas att han blir... Oh, first kiss måste vi ha. Det måste vi göra. Kom igen, kyss varandra, kyss varandra. Jag måste ta kort på det. Jag måste alltid ta kort på det. Pussy puss. Det ser alltid ut som att den ena bara, vad gör du för något? Ska jag köra? Oj då. Ja. Ja, strax. Jag ska bara göra det här först. Oj, woho redan. Jag gör det bara. Alltså, någonting är fel. Liksom nog för att de vill vara nära varandra, men det där var ju löjligt. Det är tur att någon har ställt sängar på det här stället. Faith är ändå jättetrött nu. Oj. Måste jag sitta någonstans också? Jaha. Sådär ja, där fick de ihop det. Men dejten var ju inte helt fantastisk på det. Nej. Då fick jag sex i alla fall. Det är alltid något. Och Faith kommer sova resten av dejten för att hon är för trött för att gå upp. Jag tror att Faith kommer stanna här ikväll. Frågan är om hon ska ta och ringa sin mamma först. Och berätta, för att hon blev ju rätt sur sist. Så att det får hon nog göra. Hon får gå upp och ringa henne. Och sen kan hon sova vidare. Och berätta vart hon är. Liksom... Det är inte så man gör. Ja, hon måste berätta vem hon... Var hon är och vad hon gör. Kärt. Så. Antagligen kommer Julia säga att du, jag sover. Men, ja. Alltså, what? I'm sleeping. Call later. Ja, men nu kan jag i alla fall Faith säga. Du, jag försökte faktiskt ringa dig igår. Men du ville inte prata. Så. Så nu är den här delen slut och jag ska gå och... Ja, okej. Okay. Och sitta på rätt ställe. Uppenbarligen. Ja. Så ni får ha det bra så länge. Ha det bra, hej då.